Idag ska jag visa hur man gör en YouTube-kanal-banner med en smartphone. Mycket nöje. Hej och välkomna till min kanal. Mitt namn är Tommy och jag hjälper dig att bemästra social media idag. Så dagens video är väldigt enkel. Jag ska visa hur jag hade gjort om jag hade gjort en YouTube-kanal-banner på min smartphone. Jag använder faktiskt min smartphone för att göra den bannern som ni har sett på min kanal nu. Du vet, den här gula. Den har jag faktiskt gjort ungefär på det sättet som jag har gjort i dagens tutorial. Det viktiga att komma ihåg här är att det spelar ingen roll om du har en iPhone eller Android-telefon. Båda motorerna funkar och jag kommer använda en app som faktiskt finns både till Android och till iPhone. Men mitt råd är ändå att inte försöka följa det stegvis, liksom precis på varje klickning jag gör och bli förvirrad i detaljerna. Försök istället se vad det är jag gör steg för steg, vad det är för effekt jag försöker uppnå, och sen kan du egentligen använda vilken app som helst. Så vi sätter igång. Så det första vi gör, det är att jag ska ladda ner den här YouTube Banner Template. Då gör jag bara så att jag söker på det här och så trycker jag på bilder. Och sen så får jag upp lite förslag och det finns massor med templates. Ta den här till exempel, den är väldigt enkel att använda. Och det viktiga att komma ihåg här, det är att hela bilden i sig är på 2560x1440 punkter. Så ladda ner den högupplösta versionen av den här bilden, inte den lågupplösta. Och sen en annan sak att tänka på är att hela bilden i sig är mer anpassad för om man tittar på en YouTube-kanal på TV. Vilket jag tror att majoriteten de gör inte, de kollar på mobil eller på en video. Därför kommer jag, eller en video, eller en dator eller en mobiltelefon. Därför kommer jag fokusera på den här mittenbannern. Den i mitten. Och den jag ska göra nu först är att jag ska bara ladda ner den här. Nu har jag den på min mobil. Och så går jag in och börjar redigera. Och jag använder en app som heter Fotocollage. Högst upp till höger här. Startar den. Och det första jag gör är att jag väljer just den här bannern. Laddar upp den. Jag ändrar ration så att det blir just den här 16:9. Jag ska bara ta bort lite borders. Så, nu börjar det se ut som någonting. Så återigen, det viktiga kommer att man ska fokusera på att placera sin text och eventuella bilder i den här mittenbannern i mitten så att säga. Ni kommer se hur jag gör så förstår ni vad jag är ute efter. En sak att tänka på är att vi ska fokusera på att ta det mörkgråa partiet i mitten. För tar vi de här på sidorna så kan det bli så att den inte kommer synas om du kollar på en mobiltelefon. Så jag fokuserar på att göra en banner som syns väldigt tydligt från en mobiltelefon. Det är någonting ni alla bör försöka prioritera när ni gör en YouTube-banner. Så det första vi gör då är att vi ska skriva in en text. Och då kör vi såklart Tommy Starson. Boom! Ändra bara lite på typsnittet. Minska den. Och återigen, mitt fokus med den här är att jag vill att det ska synas i mitten. För gör jag till exempel så här, då kommer den synas väldigt bra på en dator. Men på en mobiltelefon så kommer det skäras av ungefär vid STA. Så det kommer bara stå Tommy Sta. Därför fokuserar jag på att ha den här texten i mitten. Jag ska ha den ungefär lite i mitten, ska bara fixa till den lite grann. Jag gillar att ha såna här strokes på sidorna. Lite skuggning kan man också ha. Kan köra lite så. Någonting åt det hållet. Sen lägger jag till en till text. Bemästra social media. Idag, det är min lilla slogan. Något sånt. Kanske. Lite mer i mitten. Wow. Nej, jag är inte riktigt nöjd. Det får duga. Jag är inte så petig med detaljer. Det finns de som tycker det är jätteviktigt att allting ska sitta helt perfekt. Jag är nöjd så länge folk kan läsa vad det står. Då är jag faktiskt rätt nöjd. Så, och nu ska vi bara lägga till en bild här. Och jag ska göra en ny clip-on-bild. Och vad jag gör är då att jag väljer till exempel ett porträtt. Jag tar en bild på mig själv.
Kör en liten cirkel eller någonting åt det hållet. Ja, yeah, något sånt. Och sen så har jag... Kan ha den vid sidan. Och jag vet att ni fortfarande tänker på, men bakgrundsbilden då, Tommy? Hur ska du göra med den? Vi kommer till den strax. Det viktigaste ni behöver tänka på först och främst är att lägga till bilder så att de är i det mörkgråa partiet. Det mörkaste gråa i mitten. När ni har gjort det, då är resten jätteenkel. Så vi säger att jag har gjort allting jag velat nu. Det här är den texten och de bilderna jag vill ha med. Jag kanske vill också ha med någonting till. Jag kanske vill ha... vi säger ett litet äpple eller någonting. Upp. Så kan jag ha den här då, till exempel. Så, och nu börjar jag tycka det ser alldeles hemskt ut. Men återigen, jag försöker göra den här tutorialen väldigt enkel. Jag ska göra fler videor om hur man kan bildredigera och göra riktigt snygga bilder både för Instagram och för YouTube thumbnails och så vidare. Nu när jag är nöjd med placeringen av allt, då kan jag ändra på bakgrundsbilden. Och då trycker jag bara på bakgrundsbilden och så kan jag byta ut den. Och då kan jag till exempel lägga in någonting som ser ut så här. Och nu är den här bilden helt perfekt för alla format. Det var oavsett om någon kollar på min kanal på... en dator, en mobiltelefon, en tv eller en iPad. Alla kommer se texten och det räcker. Och this is it. Det här sparar jag nu. Och det är väldigt viktigt att man kör den här i rätt upplösning. 2560x1440 pixlar. Det är det som YouTube har som krav för bakgrundsbilder. Och hur man gör nu för att lägga upp den här bilden. Det är att du kunde förut lägga upp den genom YouTube-appen på mobiltelefonen. Jag tycks inte lyckas personligen på sistone, så jag tror att de har tagit bort den funktionen. Men man kan fortfarande lägga in de här bilderna på en dator. Och vad man gör då är att man går in i sin kanal. Man trycker på anpassa. Jag ska nog visa. Det blir nog enklast. Vänta en sekund. Ska vi se. Jag ska bara ställa in. Så jag ska bara ställa in. Visa. Wow. Använder OBS Studio ifall det är någon som undrar. Ett väldigt bra program för såna här saker. Så man kan visa vad man håller på med på skärmen. Så tar vi gå in på min kanal. Och vad man gör är att man trycker på den här lilla bildikonen här. Och så kommer den fråga vilket foto jag ska lägga in. Och här ser ni den här upplösningen som jag pratade om. 2560x1440. Får inte vara mer än 6 megabyte. And that's it. Ni laddar bara upp den bilden och så placeras den här och så syns den klart och tydligt. Och så har du en snygg grafik på din kanal, vilket gör att fler människor kommer vilja prenumerera. Så det är en väldigt bra idé att börja med någonting som är så enkelt som en kanalbanner. Och jag tipsar återigen att utnyttja den här ytan så gott man kan. Ha med din egen slogan, ha med tid när ett nytt avsnitt börjar till exempel. Nu ser ni att jag har placerat min bild till vänster, till höger... och i mitten. Jag vet att den här bilden i mitten kommer alltid att synas på en mobiltelefon. Den här kommer inte synas på min telefon och inte den här heller. Men den här kommer synas på dator till exempel och en iPad. Så ett tips är att lägg ner mycket tid på att göra en snygg banner, för det är trots allt en sak som precis alla dina besökare kommer att se. Du kan jobba hur mycket du vill på dina videor och sånt, men har du inte en snygg banner så kanske det händer att vissa människor tycker att nej, jag har sett snyggare kanaler. Så det kan vara en bra idé att lägga ner mycket tid och energi på en kanalbanner. Det kommer vara en kanalbanner du kan utveckla med tiden, men lägg någonting snyggt tills det händer. Det var allt jag hade för idag. Om ni har frågor och tips så är det bara att kommentera här nedan. Återigen, den här appen som jag tipsade om, den här fotokollage, den finns även till Android. Den är gratis, men det är med reklam på. Sen kan man betala för att slippa reklam. Android-versionen skiljer sig väldigt mycket från iPhone-versionen, men man kan göra precis det jag gjorde. Det jag visade precis går att upprepa.
Och för de som har iPhone så kan ni i princip följa den här exakt hur jag gjorde precis. Det var allt jag hade för idag. Hoppas ni tyckte om den här videon. Så ses vi i nästa video. Vilken tid? Ja, just det. Klockan